Tala om nyheten som kan ställa till det för leksakstillverkarna. Det handlar om forskning som har kommit fram till att flera dinosaurier hade fjädrar och att minst en av dem beskrivs som fluffig. Ja, Johan Lindgren som är lektor på universitet. Vad betyder det här fluffiga fjädrar? Vad lär vi oss av det? Ja, vi lärde oss lite om vad fjädrar, vad de har använts till från början. För vi ser ju fjädrar i en mängd fåglar runt omkring oss varje dag. Och man kanske förknippar det med flygförmåga och sånt. Men det har de valt att döma inte varit till för från början. Utan det har varit mer en isolerande, haft en isolerande funktion, helt enkelt. Är det här en kontroversiell nyhet att det kan ha funnits fluffiga dinosaurier? Alltså man kan väl säga som så att bilden av hur vi ser på dinosaurierna har ändrats ganska så dramatiskt sedan Jurassic Park kom ut för vad det nu kan vara 20 år sedan. Det var ju alla ganska fjälliga bestar som såg ut ganska så, vad ska vi säga, reptillika. Men nu så mer och mer fynd som adderas så ändras bilden till mer så ut som en fåglar, varianter på fåglarna. Ja. Har någon som har berättat det för Disney? Ja, faktum är att det har ju varit lite, jag råkar känna folk som har kontakter i Jurassic World-branschen där, och de har haft debatterat det hur de ska uppdatera det hela, men de har beslutat sig för att hålla sig till det gamla konceptet, i alla fall så långt. Ja. Det kanske blir billigare så när man ska bygga, rendera 3D-dinosaurier, inte vet jag. Tack snälla Johan för de här upplysande, spännande nya forskningen. Mm.